Alla ni som har eller har haft en hund någon gång borde veta att hundar är roliga och smarta. Men ibland kan de vara riktigt korkade. Jag ska berätta om min förra hund Pelé, när han gjorde något riktigt korkat. Pelé var en Ridgeback Schäfer och han var alltid väldigt lugn och han var väldigt smart. För ungefär 3 år sedan, när vi åkte båt i Kising, åkte vi till en ö som vi alltid brukar göra. Ön var perfekt. Det var bra badplats, det var en grillplats och så var det soligt och varmt vatten nästan hela tiden. Pelé vägrade bada, men hade kul ändå. Efter en hel dag av badande och grillande så åkte vi hem. När vi kom till bryggan bestämde Pelé sig för att göra något riktigt konstigt. Han hoppade 5 meter från båten till bryggan. Som ni kanske vet så gick det inte så bra för Pelé. Man hörde ett stort plask och en gnällande hund. Just för stunden tyckte man synd om Pelé. Dels för att han var blöt och han kunde inte komma upp. Och för att han var riktigt korkad. Allting slutade med att vi fick lyfta upp Pelé. Han såg väldigt ledsen ut och han frös. Vi gav honom en handduk och så åkte vi hem. Ja.